I den här uppgiften så ska jag hitta en funktion som är skrivet på formen kx plus m. Så det här handlar ju om en rät linje. Och den här funktionen har funktionsvärdet 5 när x-värdet är minus 2 och funktionsvärdet minus 1 när x1 är lika med 4. Och det här funktionsvärdet, det kan vi tänka oss, är vårt y-värde. Så för att kunna bestämma den här räta linjens ekvation så måste vi veta lutningen. Och lutningen är detsamma som delta y dividerat med delta x. Så då tittar jag på vad är x-värdet och vad är y-värdet i de här olika punkterna och ser hur har det förändrats. Om vi säger att det här är min punkt 2 så får jag 5 och sen har jag minus 1. Och så sen har jag minus 2, minus 4, 5 minus minus 1 det är 6, minus 2 minus 4 är minus 6. Så k-värdet är minus 1 på det där sättet. Så då kan jag skriva om min funktion som f av x är detsamma som minus 1 multiplicerat med x plus m. Så det jag måste bestämma nu det är mitt m-värde, sen är jag klar. Och m-värdet får jag genom att sätta in funktionsvärdet, till exempel 5 här. Och då visste jag det att funktionsvärdet var 5 när x-värdet är minus 2. Så att då får jag minus 1 multiplicerat med minus 2 plus m. Minus 1 multiplicerat med minus 2, det är detsamma som 2. Och här har jag 5. Plus m. Sådär. Sedan drar jag bort 2 från båda sidor. Så får jag att 3 är detsamma som m. Så då har jag bestämt mitt m-värde. Och min funktion ser ut på följande sätt. Då f av x är detsamma som k-värdet minus 1. Multiplicerat med x. Och sedan har jag m-värdet plus m. Sådär. I de allra flesta fallen så brukar man inte skriva ut minus ettan, så man brukar skriva så här. Minus x plus 3. Det där m-värdet ska ju naturligtvis vara en 3. Jag tar och ändrar och skriver dit det. Så jag skriver en 3 där. Så antingen skriver man på det sättet, annars så skriver man på det där sättet. Så.